En viktig motor för vi som bor här, besöksnäringen och näringslivet är förstås vår egen flygplats Skellefteå Airport. Med hundratusentals resenärer, flera hållbarhetsinitiativ och ett brett utbud av destinationer så spelar förstås den här flygplatsen en mycket central roll i vår utveckling. Så därför är det extra roligt att få välkomna dig, Robert Lindberg, vd för Skellefteå Airport, till den här inspelningen. Tack. Skellefteå Airport har ju förstås ett jättebrett utbud av destinationer, både inrikes och utrikes. Hur ser det ut just nu och är det några nya linjer på gång som du möjligen kan berätta om? Ja, vi har ju kommit från vi har haft en pandemi, vi har haft en stark digitalisering, så att det generella är ju att flyget i Sverige har ju minskat kraftfullt. Det här har ju även drabbat oss i Skellefteå. Det är kanske många som har märkt med att under vintern har vi fått mindre flygplan, samma frekvenser, men det har varit en annan produkt än vad vi har vana vid tidigare. Det här är något som vi givetvis har jobbat jättehårt med ihop med näringslivet och turistsektorn att få en ändring på. Det som händer nu är att vi får tillbaka de stora flygplanen, vilket jag är jätteglad för. Jag tror att många med mig är det. Men vi ser också att vi ser en optimism från flygbolagen nu i och med den gröna industrialiseringen som vi hoppas nu ska ändå komma igång. Och det kom i sin tur att ge att jag har stora förhoppningar att vi till nästa sommar kommer ha fler frekvenser och hoppas på ytterligare en direktlinje utomlands. Skellefteå, apropå utomlands, vi har nu en direktlinje till Gdansk. Hur ser det här turistutbytet ut från Polen? Ser vi att fler kommer hit jämfört med tidigare? Det har ju varit, när man jobbar med flyglinjeutveckling så måste man hela tiden jobba med båda vägar. Det är många som glömmer det, att man gör det utifrån hur jag själv vill ha det. Och där gjorde vi ett väldigt gott arbete ihop med Visit Skellefteå, med polska ambassaden och polska turistbyråer, så vi såg att vi hade ett utbud båda vägar. Jag är väldigt glad nu att den här vintern, som är egentligen den svagaste perioden, har vi haft ett otroligt starkt inresande från Polen. Vilket också har visat sig på gästnätter här i stan. Det här är ju en formidabel succé, och därför har också Ryanair nu beslutat att utöka trafiken till och från Gdansk från i sommar till 3 turer per vecka. Vilket gör ju ännu mer potential för inkommande turism. Vi har ju flera flygbolag på Skellefteå Airport som trafikerar. Hur viktig är den här konkurrensen för resenärerna? Man brukar säga det, man kan aldrig ha för många. För många. Nej, man kan aldrig ha bara ett ägg i korgen, utan man måste jobba med relationsskapande. Det här har varit otroligt viktigt för Skellefteå Airport och även Skellefteå kommun, Handelskammaren och alla aktörer som vi jobbar tillsammans med. Vi är en av de 4 flygplatser i Sverige som faktiskt har 2 flygbolag på inrikes. Så det är inte så många som har. Göteborg till exempel har ju ingen konkurrens på inrikes idag. Så det här är otroligt viktigt. Och framför allt viktigt när vi står inför en uppgång. När vi behöver mer trafik framgent i den gröna industrialiseringen och SE26 och så. Att vi har flera att prata med hela tiden och kan också se till att man kan tillgodose en bra kapacitet. Vi var ju inne lite på det. Hur viktigt är en flygplats för en plats, både kompetensförsörjning och för näringslivet? Ja, men man har ju gjort massor av utredningar och visar också på avståndet till en flygplats hur man tappar tillgänglighet ganska fort. För Skellefteås del, som vi ligger faktiskt i en av Europas utkanter. Vi får inte glömma att stora delar av världen är någon annanstans. Och därför är ju det att om vi ska lyckas med att attrahera människor, så måste de också kunna besöka sina föräldrar eller sina barn eller sina barnbarn på ett relativt enkelt sätt. Vår lokala industri och den kommande industrin måste kunna besöka sina kunder och leverantörer. Och det här, vi är viktiga, men vi är också bara en pusselbit i ett annat system där allt annat hör ihop med att vi måste ha en hamn.
vi måste ha ett kulturhus och andra faktorer som gör att vi blir attraktiva. Där är flygplatsen en del. Ju fler pusselbitar, desto bättre. Exakt. Vi pratade ju lite grann, du nämnde Society Expo, 27 maj går det av stapeln. Hur ser era förberedelser ut och vad kommer ni att göra? Ja, det är så spännande för att det här är ju det är en chans för oss att visa upp oss till en mycket, mycket bredare marknad. Vi kommer att bjuda in ett antal aktörer inom flygbranschen och prata framtidens flyglinjer ihop med Kvarkenrådet. Vi kommer att finnas en flygdag som anordnas av den lokala flygklubben. Men vi kommer också att visa upp den vision vi har inför framtiden där vi planerar för en ny terminal framöver, förhoppningsvis. Vi pratar också det här med Skellefteå-triangeln eller logistikcenter där vi kan knyta ihop transportslagen mellan väg, järnväg, flyg och hamn och skapa någonting helt unikt och nytt. Så det är de här tankarna som vi skulle vilja visa för både medborgare och besökare hur vi tror att framtiden kommer att se ut. Och förhoppningsvis så kommer vi att kunna gå in i en VR-baserad miljö för att faktiskt kunna uppleva det här också. Jättespännande. Du är ju inne på det här med hållbarhet. Vilka hållbarhetsinitiativ håller ni på med just nu som ni känner är viktiga? Ja, det som... När vi började rulla den här bollen framåt 2020 när vår landshövding invigde laddstationen så kunde vi aldrig ens gissa att den här utvecklingen som har varit nu har faktiskt skett. Vi har idag Sveriges största flygakademi på Green Flight Academy på Skellefteå Airport. Med elflyg? Med elflyg. Ja. Vi är troligtvis bland de 3 första flygplatserna i världen där det flygs mest elflyg av elflygplan. Alltså det är väldigt coolt. Vi har byggt en droneport och vi jobbar ju med utvecklingen av hållbara flygbränslen och vätgas, ESAF och alla de här delarna. Så att jag ska säga att vi har tagit en position som är väldigt, väldigt långt fram i Europa på den plats där som jobbar mest med hållbart luftfart. Du nämnde ju Drönarparken. Hur ser läget ut just nu? Vad händer där? Ja, den mest stadsnära Drönarparken som finns i Europa. Ja. Och det är ju ett samarbete med Skellefteå Science City, Skellefteå Kraft och Skellefteå kommun. Och alla projekt som där pågår nu, det har jag faktiskt inte ens koll på själv. Utan det sker ju det här Arctic Aviation Hub. Men det är ju häftigt att även de som flög drönare under OS nu nyss har varit där och övat. Och där har vi också visat att Skellefteå är en plats där ska man testa och utveckla hållbara nya transportmedel så i kall miljö så kan man komma till oss och vi har faciliteterna för det. Ja. Tusen tack Robert, jättespännande att höra allt som pågår på flygplatsen. Roligt också att det kommer större plan nu, det har vi sett fram emot länge. Och tack till alla er som har lyssnat och vi syns igen om ett par.